Hallå? Hej. Okej, nu kör vi om, okej? Ja, Tjenare. Hallå. Du var lite snabb där. Nej. Jo. Nej. Okej, vi kör om. Tjenare allesammans. Hej. Det var sämst, men nu kör vi på det. Hej. Vad ska vi ta och göra idag? Vi ska reagera. Vi ska i alla fall reagera på riktigt sjuka så här äckliga bilder, alltså så här som man liksom bara nej. Ja, men typ liksom, alltså inte bara så för typ. Inte bara äckliga bilder utan typ så här chockerande bilder så att man blir så här förvånad och bilder som kommer få dig att säga nej. Typ, eller wow, eller någonting sånt. Och bara för det här kan vi nå 15 000 likes. Okej. Om vi når 15 000 likes tänker jag hoppa av ett tak. 15 000, helt omöjligt. Alltså jag lovar, det är typ 0,1% chans att vi får 15 000 likes. Det går helt enkelt inte. Så därför kommer ni inte få se mig hoppa av ett tak. Jo, vi ska sen hoppa av ett tak. 15 000, försök i alla fall. Vem vet, om videon går jättebra så kan vi nå 15 000. Det finns en jätteliten chans, så försök. Bara smasha sönder tummen upp knappen. Tumme upp knappen menar jag. Om ni vill se mig dricka ett glas toalettvatten så kommer jag göra det på hans video som vi ska spela in direkt efter den här. Så har inte jag gjort det? Jo, du gjorde det en gång, men nu är det min tur. Det tycker jag verkligen. Alltså jag gillar att jag vill göra det. Ja. Så så klicka på länken högst upp i beskrivningen. Då kommer ni till hans video som vi spelar in direkt efter den här. Ja. Och då kommer jag att tvingas dricka toalettvatten, har vi bestämt. Ja, vill du se en dricka toalettpapper? Hur ska jag dricka toalettpapper? Ja, i alla fall om ni vill se en dricka toalettvatten så finns en länk nere i beskrivningen. Okej, då börjar vi med första bilden här. Är du beredd? Ja. Nu kör vi igång. Där. Okej. Det är en spindelmamma som är med massa små spindelbarn. Och fy, alltså jag vet att jag kommer inte klara den här challengen. Jag kommer så hårt alltså, om det bara är bilder på spindlar, jag är inte rädd för spindlar så då är det ju... Nej, det är bara några bilder på spindlar, kanske typ 4 stycken. Och det här är en av dem. Alltså förstå, alltså jag är rädd för en liten sån där svart av alla de där små. Tänk dig den där stora. Alltså skulle du inte tycka att det var jättetrevligt att se den, men de finns inte i Sverige så jag vet inte varför skulle det vara orolig över det. Jo, det finns säkert. Folk har ju hittat såna här spinnare typ när de går på ICA och sen så alltså tar de i frukten och så har de här. Ja, inte så där stora. Ja men typ, de, alltså fågelspindlar som har hängt med från andra länder med frukt och sånt. Fatta och röra och det, i frukten. Och det är därför jag inte är vegetarian. Nej alltså jag kan inte ens titta på det där. Är det en spindel här inne? Kss, spindel. Är det här en spindel? Det är en känguru, ser du inte det? Är det här en känguru? Jag vet. Är det du som har gjort den? Ja. Det är, jag trodde det var en katt först. Ja, vi går över till nästa bild. Alltså okej, okay. Jag vet inte vad det här är. Men vi tittar. Ja, såklart, det är en till spindel. Ja, men sluta. Tänk att det kryper upp där ur tangentbordet. Ja, tänker att den kryper här på tangentbordet, på mitt tangentbord här. In. Ja, men alltså fatta om en spindel. Man sitter och spelar och sen så bara känner man någonting. Och så tittar man ner och ser den där. Vad hade du gjort då? Jag hade antagligen typ skrikit till och tagit bort min hand så fort som det bara gick. Vi skiter i de här spindlarna nu. Nu tycker jag vi går vidare och tittar på nästa bild. Hoppas inte det är en spindel, jag tror inte det. Jag hoppas inte det. Det är maskar. Åh fy, du ser det är en stolpe ifrån marken. Och så är det typ, ja, det är massor skalbaggar, ormar, maskar. Ja, jag vet det inte. Det är bara två olika sorters maskar typ och sen. Jättestora maskar högst. Det ser ut som tjocka dagmaskar typ. Nej men fy. Tänk dig de där röda typ blodiglar. Ja fy, vänta, har någon av oss råkat säga nej någon gång? Nej, det sa jag det. Nej, jag förlorar. Skit också. Åh. Skit också. Kan vi få en tillbaka klipp till det där? Nej. Men alltså, ja, nu har jag råkat säga nej så nu får jag fortsätta säga nej. Nej, alltså det där vattnet, det är bara typ massa sjögräs där i. Och säkert massor med maskar. Jag tror du skulle säga att det är bara en massa grävling. Massa grävlingar. Nej men förstå och nej. Det ligger väl ändå i vattnet där? Ja, det gör det nere i högra hörnet. Det här är fruktansvärt. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Jag tycker att vi skiter i den här och går vidare. Tycker inte du också det? Jo. Och nu. Den där heter cat. Ja, så jag tror att det här kommer vara en katt. Vi kollar. Tror du att den är på riktigt? Ja. Skit också. Vad
fattar så gulligt att ha en sån där stor katt. Ja, tänk ha en sån där stor katt, men tänk om man trampar på en. Nej, han skulle snarare sagt leka med det och äta upp det typ. Ja. Men, tänk om man ska mysa med det och så lägger sig på dig, du kommer typ dö. Hur stor men, är fattar den? Vad myser på en? Ja, den där pälsen. Ja, men om ni kollar på dörren bakom, då kan ni se hur stor den där katten är. Den är alltså, om dörren är typ 2 meter, som de brukar vara, den där katten är typ, ja, 4 meter kanske. Fruktansvärt stor katt. Och kommentera om ni har en sån här katt hemma. Får vi se om det är någon som har det. Hoppa på så här, på ryggen och sen, ja, precis. Och sen rider. Det är typ som Mowgli gör på Baloo. Ja. Men vi går vidare till nästa bild som är en kaka med någonting i. Vad är det för någonting som är i? Det är typ en skruv. Ja, en skruv. Ja, man ser ju en massa skruvar här i bakgrunden. Då borde det vara en. Ja, men det där är bara någon som har lagt in. Typ lagt in och bara försökt få oss att säga. Nej. Precis. Men jag får säga det nu, för jag har redan sagt det. Okej, det där bilden var bara konstig. Det var ingenting att bry sig om. Så vi går vidare till nästa. Det här är en planta. Det är en fjäril. En planta. Jag tror att det var typ köttätare och planta som är uppe i munnen eller något. Hur kopplar du det? Med stora tänder där ute något. Ja, jag kan i alla fall se en stor fjäril och ingen planta. Men en väldigt, väldigt stor fjäril. Och visa nu vad du hade gjort om du hade sett en stor fjäril, en sån här stor fjäril flyga rakt i ditt ansikte nu. Visa kameran. Alltså jag hade väl försökt undvika den och den flög på mitt huvud. Jag skulle inte bara. Men den här fjärilen är väldigt stor. Och kommentera om ni har sett någon sån här stor fjäril någon gång. Jag tror inte att någon har det. Tror du det? Nej. Jo. Rösta där uppe. Har ni sett någon sån här stor. Nej, inte där uppe. Där uppe. Där uppe. Kommentera om ni har sett någon sån där stor fjäril någon gång. Jag tror inte någon har det. Men kommentera och va. Eller rösta menar jag. Vi går vidare till nästa. Skit i den här fjärilen. Så kollar vi på. Den orm. Det där gillar du. Den orm i. Ja. Ja men i den där. Tänk om man ska dricka och så bara känner man det bara åker mot locket liksom. Ja. Bara någonting hårt. Det där är inte nice. Men vad är ni mest rädda för? Orm eller spindel? Det är väldigt olika. Jag är spindel, han är orm. Ja, jag är ingen spindel och han är ingen orm. Om ni trodde det. Okej, vi går vidare ifrån den där ormbilden. Men den är läskig. Okej, nu tar vi och går vidare och kollar på nästa bild som är. Nej, alltså det är en spindel och massa russin. En skrynklig död spindel som är i ett russinpaket. Är inte russin typ uttorkade vindruvor? Jo, det är det. Och det är inte gott. Jag tycker absolut inte om russin. Jag tyckte det ett tag när jag var liten. Tycker du om russin? Fatta och bara. Alltså jag skulle inte ens lägga märke till det där. För det ser ju ut som ett russin. Ja, men fatta om morsan så här har lagt ner glögg. Eller så här russin i ditt glögg. Så tar du så här och så bara. Det känns konstigt att ta det ut och se att det inte har en spindel. Oj, oj, oj. Alltså det där är helt fruktansvärt. Tycker ni om russin? Vindruvor är ju mycket godare. Skriv i kommentarerna, tycker ni om russin? Ja, ja eller nej? Skriv typ, jag tycker om russin eller jag tycker inte om russin. För vi vill jättegärna veta vad ni tycker. Och vad är det här då? Det är den största örnen jag sett och det ser ju så fake ut. Det är så photoshopat. Kolla, så det bara går. Kolla den där killen. Alltså, han är det där är klistrad. Ja, det där är en vanlig storlek där. Liksom bara att den fotar så att den ser stor ut. Ja, så att den där örnen. Jag vet inte riktigt vad man ska säga, men den är väldigt stor som ni ser. Och den verkar jaga den här snubben, även om den här bilden är totalt bullshit och fake. Om ni vet vad det här är för fågel, om det är en falk, om det är en örn, om det är en gam, om det är en skata, inte vet jag. Kommentera, eller om det är en fjäril, jag vet inte, jag kan come inte on. Se. Det kan också vara en spindel. Ja, det kan vara en spindel, jag vet inte. Men nu går vi vidare från den här bilden. Och som sagt, kan ni ta och kommentera om ni vet vad det här är för spindelfågel eller vad det är. Jag skulle chansa på att det. Ja, en tupp kan det vara. Okej, och det här är alltså en ko på en bil. Vänta, ser den här äkta ut? Den ser mer äkta ut än förra. Ja, det ser mer äkta ut än förra, men den ser inte jätteäkta ut. Men varför skulle en ko vara på en bil mitt i stan? Med en kossa som går mitt ute i vintern i stan. Det låter ganska konstigt, tycker jag. Ripp bilen, för kossor är ganska tunga. Och det här. Jag är it. Är du? Yes! Du sa nej! Ja! Jag fick nej! Yes! Just det, man fick inte säga det här. Nej, repris på hans nej. Då tycker jag vi kör en repris på hans nej. Nej, det tycker jag inte. Bråket säger nej någon gång. Nej! Nej! Nej, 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 nej!
Nu får vi båda säga nej, fett bra. Vi kollar på de här resterande bilderna som är kvar. Så det där hade ju varit ganska creepy då. Med en ballong vid brunnen. Jag hade inte gått nära den. Hade ni gått nära den? Okej, så vi går vidare till nästa. Och det här är... hajar i ett köpcentrum. De har ett stort akvarium i köpcentret. Och så liksom spricker hela det här glaset. Och allt vatten och alla... hajar liksom flyger ut. Alltså nej. Och så går man runt där och så är det hajar som simmar. Alltså jag hade bokstavligen dött då alltså. Men vi går raskt vidare till nästa och tittar på. Vad är det här? Är det en fågel? En sköldpadda. Jag tror det är en sköldpadda. Eller så är det en stor råtta. Nej. Nej, nej. Han verkar vara jätteglad och han håller i råttan med typ en stekspade. Eller det är en hon. Jag vet inte om det är en tjej eller kille, förlåt. Är det där en kille eller är det en tjej? Jag vet inte om det är en kille eller tjej, det där var jättesvårt att avgöra. Vi går vidare till nästa bild som... åh nej. Det där är så fake. Nej. Det finns ju inga så där stora. Jo, det måste det vara. Alltså fatta det där. Tänk om det där inte, alltså tänk om det där skulle vara på riktigt. Kolla in den där spindeln. Den är ju snälla någon 3 gånger så stor som fönstret om man tar därifrån och dit. Alltså det där är helt sjukt. Det där är den största spinnen jag har sett i hela mitt liv. Jag tror att den här bilden gjordes till Halloween så här, för att folk ska gå förbi och typ bli rädda liksom. Men det där är sjukt. Om man söker på Google världens största spindel, då kommer nog den där upp tror jag. Kommentera om ni skulle klappa den där spinnen om den var riktig och levande. Okej, vad är det här för något då? Det är en snubbe som tog 9/11. En bild. Ja, typ alltså. Ja, men det är i alla fall ett plan som precis är på väg att krascha och han... jag hoppas att den där bilden inte är på riktigt. Att han tog den precis innan. Fatta vad läskigt. Och, men hur sparades den där bilden? Simkort alltså. De håller, alltså ja. Om de bara tappar ut kameran så. Simkortet sitter ju i kameran. Det är 3 bilder kvar så vi bara tar och kollar på dem lite snabbt. Och det här är... en bebis. En bebis i sin mammas mage. Hur skulle det ens kunna bli så? Att barnet bara faceplantar i magen. Då måste man verkligen ha misslyckats om att faceplanta redan i magen. Ja, det går inte ens. Men det ser ju ganska äkta ut. Ja, tur att jag inte blir mamma och får ett barn i min mage. Jag längtar inte heller till den perioden. Näst sista bilden då. Okej, och det här är en haj som hoppar på en människa som hänger utanför en helikopter. Jag tror inte att det är... slutade så bra. Men kommentera om ni tror att det slutar bra. Det tror inte jag. För att den är väldigt nära och jag tror inte han hann uppför de där trappstegen innan hajen käkar upp han. Ja, vi går vidare till den sista mest underbara bilden som jag inte vet vad det är, men vi ska titta. Jaha, det där var en väg. Som man ska åka ner för. Fett nice. Något har hänt med min hals. Fett när åka där ner. Nej, fy. Tänk om man åker bilen och så bara åker man över en sån där då är det liksom... kant. Då är det kört. Då är man död. Men den där bilden var ju ganska tråkig om man jämför med alla andra. Med de stora djuren och sånt där. Det var mycket roligare att titta på. Men vi tar och skiter i den här bilden. Men nu ska vi ta och spela in en video lite snabbt till hans kanal. Som vi kommer länka högst upp i beskrivningen. Och jag ska dricka toalettvatten. Så klicka in på den nu. Gör det nu. Så blir det skitbra. Så, eller efter den här videon är klar. Vi ska bara prata lite till. Vad kan man säga mer? Följ min Instagram, Jeppe YT, likea och kommentera min senaste bild. Så följer jag dig om du har tur. Så tumma upp den här videon också så vi når 15 000. Nej, det högsta målet kommer jag satte en gång med. Det är 8 000. Eller det var inte jag, det var min lilla kusin som satte. Ville, han satte 8 000 en gång. Och nu sätter vi 15 000. Det kommer aldrig gå. Alltså den här videon kommer få typ så här 1500 likes eller någonting. Och så sitter vi och ber om 15 000. Det kommer bara vara pinsamt. Ja, vi försöker tumma upp nu. Och köp min merch också. Det är inte den här tyvärr, men den är snygg. Så blir det skitnice. Mymerch.se, jag kommer länka den i beskrivningen. Ni får det så bra. Så hörs vi i nästa video. Skrik hej då! Ja, men jag orkar inte. Hej då!